Smart hela vägen. Så här gick det till på Gavlevallen när Gävle skaffade sig segern med matchens enda mål. Vi tittar först på detta när Andreas Windheim plockar fram den här möjligheten i första halvlek för Alexander Jeremejeff. Fint läge, fint av Windheim och Jeremejeff som borde varit raskare med bollen. Kvar i den första halvleken. Gävle, det här är ett vackert avslut från Johan Ormo. Ja, det var värt ett bättre öde, den bicykletan. Ett mycket bättre öde till och med. Så pass bra var det. Titta där. Det är fin fotbollskonst, men Malmö-målburen klarade sig den gången. Andra halvlek och inledningen av den samma. Den här möjligheten bjuds i princip Johan Bertilsson på. Ja, det gör han. Det är William som är alert och snappar upp den. Sticker fram den i djupled till Bertilsson. Williams pigg matchen igenom. Och så kommer då det som är målet. Belander skjuter. Målvakten får ju bollen på sig två gånger om. Det är Williams träffar den. Det gör inte backen. Den inhoppande junioren och Gävle leder med 1-0. Ja, det är ju ett droppnytt mål med den här dubbelträffen på Fredrik Andersson. Och sen, man är ovan att se den typen av mål. Ganska signifikativt ändå att Dio Williams är den som får bollen över mållinjen. En chans på den här frisparken, Simon Skrabb. Men det blev ingenting ytterligare utav det. Och no-